Vad tycker du är den viktigaste frågan för EU-samarbetet? Ja, utbildning och kunskap för alla människor är det viktigaste, tycker jag. Om relevanta saker, mycket viktigt. Om, ja. Och vad är relevanta saker? Ja, alltså hur världen fungerar och vilka problem vi verkligen har i samhället, så att befolkningen faktiskt är medveten om vad det är som behövs göra och hur man kan göra åt det. Och om du hade makten i EU över en dag, vad skulle du vilja göra då? Ja, jag skulle väl kolla på något problem och skulle tänka, ja, hur borde det här problemet fixas? Och så ta alla så här kommittéer som har med det att göra och samla dem. Och samla massa experter och sånt. Så fall att diskutera tillsammans och komma på en gemensam lösning som är vetenskapligt korrekt och fungerar. Bevisat liksom, som skulle vara bra. Och om det inte funkar så sätter man vetenskapsmän på det också. Och kolla vad det är som inte funkar. Och